Välkomna till Frihetsnytt. Idag ska vi tala om en alldeles nyutkommen bok och jag har författaren med mig här och det är Tracken, för detta polisen, Conny Andersson. Hej Conny, varmt välkommen hit. Tack Marie. Jätteroligt att ha dig här. Roligt att vara här. Och det har framförallt varit jätteroligt att läsa din bok som kom ut bara för ett par veckor sedan tror jag. Ja. Riktigt spännande. Jag är otroligt imponerad över vad du har hunnit med i livet. Och vilken handlingskraftig man du är. Tack. Och även fast vi har träffats många gånger så var det många saker som jag... Wow, det här visste jag inte om Conny. Ja, du är för vänlig. Tack för vänligheten. Tack. Så nu ska vi prata lite om din fantastiska bok. En svensk indian. Vad hade du liksom för syfte med att skriva en bok? Vad tänkte du, vad ville du uppnå med det här bokskrivandet? Ja, jag har en stark längtan sen jag var liten, sen jag var 4 år gammal. Det var frihet, sanning. Och det har varit mitt livsmål att uppnå en insikt om sanning och frihet. Och 50 år senare så har jag funnit så mycket om just frihet och sanning som kan hjälpa oss andra att göra oss fria. Och det budskapet vill jag verkligen lämna ut i min bok. Jag vill verkligen hjälpa människor att finna sin frihet genom sanningen. Mm. Ja, det är fantastiskt för det märks på dig att du verkligen brinner för det här just att hjälpa andra att ja, som sagt uppnå frid och frihet och sanning. Ja. Vilken respons har du fått hittills på din bok? Det har varit, alltså det får säga att jag uppmanar alla att skriva bok. För alla kan skriva bok och alla har någonting viktigt att berätta. Och den stora glädjen när människor läser och delar sina tankar, känslor, vad de blir berörda av. Det är fantastiskt tycker jag. Att få läsa hur de har blivit berörda. Och många blir berörda över... Alltså tillståndet i vårt samhälle, hur korrupt det är, hur mycket lögn det är, hur mycket smärta det finns i samhället. Och de också blir både berörda över mina svårigheter jag går igenom i den här boken, men också framgångarna, alltså vägen till friheten och sanningen. Ja, du har inte låtit dig nedslås direkt utan bara tuffar på nya projekt. Och... Ja, det har varit tufft många gånger. Det har funnits till och med tillfällen då jag har inte velat leva. För det var en sån, vad kan jag säga, ett avvisande. Jag höll på att bli av med jobbet, mina vänner och mitt hem. Allting stod på sin spets. Och det var väldigt, väldigt svårt. Och i och med att jag själv har upplevt det så kan jag också sätta mig in i andra människors utsatthet och avvisande och utanförskap. Men det har också, i och med att jag inte gick under utan jag kunde lära mig och bli starkare utav det så jag kunde använda det som en kraft för framtiden. Mm. Tror du att det kommer bli fler böcker? Ja, det är redan 2 böcker till på gång. Den ena kommer handla om den indianska spårkonsten för att den ger oss nycklar till att finna sanning genom våra sinnen, genom vårt pedagogiska upplägg, hur vi kan liksom lära oss att se världen genom oss själva. Och den tredje boken, kommer handla mer om den andliga delen, den andliga friheten. Spännande. Och den här boken då, En svensk indian, var kan man köpa den? Den kan man köpa här, bland annat på Frihetsnytt. Och den innefattar ju mitt liv egentligen i 5 kapitel. Mm. Vägen till sanning. Mm. Mm. Ja, du berättar ju då i boken en mängd olika saker som du har gjort. Alltså du pratar om din tid som polis och som egenföretagare, som spårare. Mm. Som är otroligt spännande och otroligt ovanligt också här i Sverige att överhuvudtaget kunna den konsten. Vad är din drivkraft liksom, som har drivit dig i de här rollerna kan man väl säga. Mm, det är gemensamma med de här rollerna. Varför jag valde de här rollerna. Det har varit det här längtan efter frihet. Framförallt längtan ifrån slaveriet.
För att ha frihet innebär ju att det finns någonting som är ofritt. Och det upplevde jag redan när jag var liten. Jag hade det med mig. Jag hade det från Gud när jag var liten. Som 4-åring. Jag visste att vi levde i slaveri. Och jag såg det här hyckleriet i vårt samhälle. Och jag stod liksom inte ut med det. Utan det var något djupt samtal med Gud. Att Conny, du måste befria dig och världen i det här. Så det har varit mitt livsuppdrag. Och så det är verkligen syftet med boken. Det är att avslöja lögnen. Och ge läsaren verktyg för att göra dig fri. Och också utveckla din karaktär, ditt mod, dina gränser för ett gott liv. Men det kom från Gud, säger du, när du var 4 år. Du kände inte att dina föräldrar påverkade dig i den riktningen alls? Nej, mina föräldrar var inte troende. Knappt någon annan i släkten, utan jag hade det bara i mig, mitt hjärta. Det var liksom inristat i mitt hjärta. Den här. Jag visste redan när jag var liten att Gud finns. Och den andliga världen var verklig. Just det. Det här med att spåra då, som du berättar om i boken. Du har ju varit och utbildat dig hos indianer i USA och kanske andra ställen också. Men vad är det du ser? Alltså, det är så svårt att förstå när man inte är insatt i det. Då ska man ju naturligtvis gå dina kurser så kan man lära sig det. Men bara så här lite, om du kan ge oss bara någon liten indikation på, jag menar, ett böjt grässtrå eller vad. Det känns så svårt för en okunnig att förstå hur kan du veta om en bruten kvist är, att det är en människa som har gått där. Just. Vill du bara berätta lite kort om det? Ja, det där är ju så himla viktigt, det du tar upp här, att definiera vad är spår, vad är spårare och hur spårar man. Och den indianska spårkonsten, Apaches, de här Apache-indianerna, det är den absolut mest avancerade spårkonst på den här jorden som jag har lärt mig i USA vid flera resor. Det handlar om att identifiera rörelser, inte bara vad du ser utan också vad du hör. För ljud är också en rörelse. Lukten är en rörelse. Och det du kan beröra med, om det är kyla eller vibration eller strävighet. Så alla dina sinnen registrerar alltså rörelser. Så det är det jag gör. Jag använder mina 5 sinnen. Som jag kallar för de yttre sinnena. Eller sekundära sinnen. Och sen har vi ett inre sinne. Som jag kallar för det primära sinne. Eller känsla av närvaro. Är det intuitionen det? Eller? Ja, det är intuitionen. Mm. Så de här samverkar. Och genom att världen kommer in till dig, dina sinnen som intryck, så handlar för en spårare att samla det till ett insikt. Intryck blir insikt. Så det handlar väldigt mycket som en Sherlock Holmes. Att få ihop de här delarna, rörelserna, till ett sammanhang, till förståelse. Så vad den spåra iakttar, det är rörelse. Så fotspåret är ingen avtryck utan en rörelse. Det finns en rörelse i fotspåret. Det finns en rörelse i ljudet. Det finns en rörelse i kroppsspåret. Så. Jag kommer ihåg, förlåt mig, det här du beskrev om hur du hade sett på vargspår. Mm. Att de hade stannat och tvekat. Mm. Och det var så fantastiskt. Jag tänkte, hur är det ens möjligt? Ja, eller hur? Mm. Och varje kroppsrörelse har en mening och en intention. Det finns en tanke, ett syfte bakom varje rörelse. Så är en inbromsning så finns det i rörelsen. Då ser man det i framdelen av fotspåret. Det finns en liksom upptryckt i väggen som man kallar det för. En inbromsning. Och hur den har bromsat så ser man också. Om det är på höger, vänster eller båda. Då kan man ju se om det är en högerdominant eller vänsterdominant människa eller varelse. Eller om den är vridet huvudet höger eller vänster. För det handlar om vikter också som kompenseras i kroppen. Så du kan se i fotspår då, som åt vilket håll en människa eller djur har tittat åt. Om den har burit någonting i ena handen, kastat någonting till exempel. Mm. Och det häftiga är det också med den här indianska Apache-spårningen. Det är att förutom att du ser att det är en människa eller djur så ser du också att det är en individ. För varje människa och djur går på ett unikt sätt. Och i den här rörelsen som är unik, den sätter också unika rörelser i fotspåret. Och det är som att om du ser en vän på 200 meter, det är inte för att du ser ansiktet utan du ser gångstilen.
hur den vaggar eller lutar sig framåt eller på något sådär. Och de här rörelserna transporteras ner i fötterna. Det är 200 ben och 600 muskler som samverkar för att den människan ska röra sig framåt. Ja, ja, det är verkligen en konst. Mm. Hur lång tid var du där och lärde dig hos Apache-indianen? Ja, 3 gånger har jag varit där. Ja. Och varje gång så är det en intensiv 7-dagars period som man jobbar väldigt mycket. Och sen, det är ju, innebär inte att man är fullärd, utan då har man fått en början på kunskap. Sen har det tagit mig många år att få ihop de här kunskaperna till en förståelse. För att sen har jag kunnat undervisa i det här. Jag har haft kurser i över 10 år. Så jag var kursledare för den här indianska spårkonsten. Med mitt företag Tracker School Sweden då. Mm. Ja, men det här just som du beskriver det nu, att ta in via dina olika sinnen. Vi har väl blivit ganska dåliga på att just lita på våra sinnen och kanske, precis som du säger, baka ihop det till någonting vettigt. Yeah. Sammantaget så att säga, alla intryck du får in. Sant. Ja. Vi litar inte på våra sinnen längre. Och tvärtom så förnekar vi våra intryck, våra kroppsliga, vad ska man säga, sanningar. Och det gör ju också att vi lever i lögn. För rädslan för vad andra ska tycka blir större. Och då kompromissar vi och då korrumperar vi oss. Till skillnad mot ett barn. Säger direkt vad den ser, vad den hör, vad den känner. Mm. Lita på sig själva liksom. Ja. Och den är totalt sann. Och är man sann så är man också naturlig. För en som är naturlig är också sann. Och så vi kommer från det hållet. Men vi tränar, socialiseras in i lögn för att vi ska anpassa oss, för vi får fördelar när vi ljuger som vuxen, tyvärr, och nackdelar när vi talar sanning. Så där lär vi oss liksom att bygga vårt liv i lögn. Mm. Conny, vad är din största framgång som spårare? Oj, det är jättesvårt och säga. I boken tar jag upp många ärenden som jag har jobbat med. Jag har jobbat med helikopterrånet, jag har letat efter både rånare och mördare och spårat upp dem och spårat upp bevis. Ett ärende som var roligt, det var ju helikopterrånet. Mm. Det var ju väldigt roligt. Det här kända helikopterrånet, ja. I Västberga här utanför Stockholm. Ja. Det var det. Och där jag liksom kunde spåra upp människor så, inom det här avspärrade området som kollegorna hade missat. Då hade de sökt med hund och insatsstyrka och sådär. Där ser man så hur viktigt det är med spårkonsten, så kan man komplettera till exempel hundförare och insatsstyrkor och kriminaltekniker. Så det här ska vara, för mig, jag såg det när jag jobbade som polis, att spårningen är en självklar del i polisyrket. Så att man kan veta vad man ser och inte antar. Det ska vi återkomma till lite senare i frågorna, just det här med att polisen kanske inte delar den uppfattningen fullt ut. Ja, du var ju i alla fall utsatt för förföljelse då när du jobbade inom polisen under nästan 4 år, va? Mm. Alltså ditt jobb och ditt anseende stod på spel och mycket, mycket annat. Du nämnde ju förut att du hade mått väldigt dåligt av det här. Men till slut så blev du i alla fall friad. Och vad kan du dra för slutsats eller lärdom av den här jobbiga tiden? Vad fick du med dig? För man brukar ändå få med sig någonting bra utav det som har varit väldigt jobbigt och svårt. Absolut. Och det finns jättemycket livserfarenhet jag har fått det där. Jag har fått mycket skinn på näsan, alltså, det får man säga. Ja, det förstår jag. Ja, och det jag lärde mig mycket, det var ju, förutom att jag fick verkligen insikt och bevis på att samhället är djupt korrumperat, är också att hur lätt vi människor kan bli utslagna utifrån vårt sammanhang. Hur lätt ett rykte, en lögn och manipulation kan faktiskt slå ut, i mitt fall, en polis. Genom att man använder sig av häxprocesser, som vi kallar det, i drev, i media. Och hur några få tjänstemän inom rättsväsendet kan liksom leda det här.
och utsätta oskyldiga människor för allvarliga rättsprocesser och till och med döma människor oskyldigt till dem. Så det var verkligen det var en chock för mig. Mm. För jag är ju så här en polisromantiker. Jag menar, jag valde polisyrket för jag älskar yrket. Jag älskar det här riddarskapet liksom. Bekämpa ondskan, stå för det goda, beskydda. Och när jag märkte att ondskan fanns inom polisen så var det liksom, det var heartbroken. Det var så knäckande för hela min dröm om att upprätta liksom det goda här i samhället, befrielsen. Men någonting som jag också har lärt mig personligt, det var det här med utsattheten. Att vara förskjuten för samhället. Att när du förlorar anseende som de här drivkrafterna gör, alltså de här häxprocesserna gör. Alltså du är inte välkommen någonstans. Det spelar ingen roll hur duktig och kunnig du är och har varit. Så fort du förlorar ditt anseende, det man pratar om karaktärsmord, det är verkligen mord. Och det leder liksom till att du vill inte leva längre, för det är så smärtsamt. Mm. Och det som jag tog med mig sen när jag fortsatte att arbeta sen, jag jobbade många år efter det, det var ju att jag fick en oerhörd respekt för utsatta människor. Mm. Oerhörd respekt. Och jag fick en insikt om att dömer du någon annan så dömer du dig själv och din egen okunskap om den här människan. Och vid ett tillfälle, jag kan prata mycket som helst. Men det är väldigt intressant det här. Jag kommer ihåg ett tillfälle, några kollegor vid husrannsakan i en lägenhet där det fanns mycket missbruk, alkohol, framförallt droger fanns det där. Vi gjorde en husrannsakan, letade och hittade narkotika. Och i den här lägenheten så satt några av de här utsatta missbrukarna i soffan sådär. Och det här var tidigt på morgonen, tror jag så här, 3-4 på morgonen. Och jag hade börjat skaffa långt hår. Som polis då. Och när vi höll på att leta efter narkotika och de satt där i soffan. Sen märker hur de sitter och tittar. Tittar på oss och tittar på mig. Och sen säger en av de här killarna som sitter där. Du är som en utav oss. Jag bara, ja. Tog du det som en komplimang? Jag tog det som en komplimang. Ja. Och mina kollegor reagerade bara då. Liksom. De blev kanske lite förnärmade. Men jag fattar precis vad de menade. Alltså människa som har känslor. Som har en empati. Liksom. Och så säger jag tack. Och så säger han, följer han upp. Och säger så här. Det här långa håret. Behåll det. Ja. Ja, det var jättefint. Det gjorde du. Mm, det gjorde jag absolut. Ja. I 20 år. Ja. Nu är det 20 år. Jag skrev det på Facebook. Jag firar 20 år som långhårig. Ja, det är bra. Ja, det här har du beskrivit väldigt fint i boken vid några tillfällen. Just hur du kan hantera människor också som har varit i väldigt, väldigt svåra situationer och varit väldigt våldsamma och du har fått dem att vända och bli som nästan små lamm sen till slut. Och det är ju otroligt imponerande, för det är ju, det kan inte vara lätt. Mm, det är jättesvårt, och det kommer för att jag själv varit där. Mm. Jag vet, jag känner deras smärta. Mm. Och de märker, de kan förnimma min utsatthet också. Och de ser att det är en människa, det är inte bara en uniform, en makthavare. Utan det här är människan jag möter. Och, mm. Ja, du kanske går lite efter det här talesättet. Walk a mile in my shoes. Mm. Ja. Just det. Så man kan mer förstå hur andra människor, deras drivkrafter och så. Jätteviktigt. Mm. Mm. Du har ju ganska dåliga erfarenheter, i alla fall till viss del då, av polismyndigheten. Tror du eller tycker du att det är bättre eller sämre idag? Jag känner inte till polismyndigheten så mycket, men jag har ju kollegor som jobbar fortfarande. Och de säger att när jag slutade 2011, då var det illa. Men det är värre nu, säger de. De säger att det är värre nu än 2011. Alltså. Ja. Hur menar de? På vilket sätt är det värre med korruptionen? Eller värre med? Ja, alltså allt egentligen. Alltså, den största skadan man har gjort med polismyndigheten, det är att man har gjort poliser så rädda. Poliser vågar inte uttrycka sanning, de vågar inte jobba, utan de tjänstgör. För gör du någonting bra och gott, då skapar det liksom
mer arbete. Mm. Det blir mer uppmärksamt. Ju mer poliser avslöjar brott, ju mer åker brottsstatistiken upp. Om poliser börjar avslöja, då kan man inte visa de här goda brottsstatistiken som inte bygger på sanning. Så det är verkligen så som man säger det här med pinnjakten, att man tar ofta de lätta vägarna för att få fler brott lösta. Absolut, absolut. Och det är också så att om du inte lyder det här systemet, då din karriär förstörs. Du har ingen. Du måste visa din lojalitet mot korruptionen. Så, och sen är ju byråkratin så stor. Och vilket gör ju också att poliser, de har slutat jobba. De tjänstgör. De går till jobbet och gör inte mer än vad de behöver göra, så att säga. Mm. Tyvärr. Så man har knäckt polisernas hjärtan. Mm. Men det måste ju vara otroligt otillfredsställande. För jag tänker mig att vara polisman är ju... Eller det kanske man inte får säga idag. Att vara polis är ju kanske ett sånt där kallyrke som sjuksköterska ungefär. Att man känner att nej, men det här vill jag verkligen göra för att hjälpa andra människor. Och att då upptäcka att det är inte det yrke som man tror måste ju vara en stor besvikelse för många, tänker jag mig. Absolut. Det var därför jag hittade spårkonsten, trackingen, indianska. För att jag såg att polisyrket har blivit för mycket byråkrat. Och jag vill ta tillbaka till den här riddaren, krigaren, beskyddaren. Och genom att jag tog in det här spårandets filosofi och se, då såg jag också människor, jag såg sammanhangen. Och då återtog jag och mina kollegor det här, jag kallar för snuten då. Den som är passionerad, driven för sanning och ställa till rätta och är omutbar. Mm. Conny, du skriver i boken också att alla brott går att lösa. Mm. Är det så? Och varför gör man inte det då i så fall? Ja, alla brott går att lösa. Helt klart, det fick jag bevis om i många, många tillfällen. Och bara när jag jobbade på kriminalavdelningen men också yttre tjänst. Att det är alltid någon som har sett någonting. Det är alltid någon som vet någonting. Och det finns alltid... tillräckliga liksom, pusselbitar i polisens alla register och system. För de liksom fångar upp de här spåren överallt. Och söker man bara tillräckligt med emfas och passion så kommer du hitta. Kommer hitta de här små pusselbitarna. Så det finns alltid en lösning. Helt övertygad. Det känns som att polismyndigheten har gått miste om en väldigt viktig resurs i dig, Conny. Tack. Ja, du berättar i alla fall i din bok då, om ett antal jättesvåra och allvarliga situationer där du verkligen var i fara, du och kanske din kollega också då. Både inom yrket men även på fritiden. Alltså kanske situationer som var farligare, alltså alla poliser lever väl mer eller mindre farligt, men det här var kanske ett steg värre. Som jag förstår det. Var det något slags dödsförakt och spänningssökande som gjorde att du utsatte dig för detta? För du var ju ganska, eller ni var i ditt team då, vad jag förstår, ganska offensiva i ert arbete. Ja, det var vi. Vi var väldigt offensiva. Och vi gjorde ju det som vi förstod ankommer på oss. Om man tittar lagrummet som styr vad polisens uppgift ska vara. Man ska förebygga brott. Man ska upptäcka brott, man ska bekämpa brott, man ska utreda brott. Så, och det här med förebyggande, det är någonting som polismyndigheten så helt har tappat. För att, och det är ju liksom konstruerat så att polisen ska förebygga så att det ska inte ens bli brott. Och vi jobbar väldigt mycket förebyggande. Vi tog brottslingar när de var på väg, innan de var på väg. Vilket då rörde upp de här kriminella gängerna ute i förorterna då. För att de kunde fortsätta så länge poliser inte engagerade som vi gör. Och det enda sättet de visste hur de styrde världen, det var genom våld och hot. Så de började ju liksom hota oss. Vi var ju liksom en mindre grupp poliser, eller snuta då, som jobbade väldigt offensivt, förebyggande. Och vi skapade relationer med människor som bodde i området, som tipsade oss, för de fick ett förtroende för oss. Och vi var väldigt framgångsrika här. Och när hoten kom, för att de ville, de här kriminella ville
tysta oss, stoppa oss, så, så blev det ju bara mer och mer tryck på oss. Och vi hade ett val. Antingen så backar vi undan, eller så fortsätter vi göra vårt val, våran plikt. Och vi kände att vi har en plikt att stå upp för det här och synliggöra det här. Vi hoppades ju på att cheferna skulle hjälpa oss. Vi hoppades på att kollegorna skulle komma och hjälpa oss. Och med vissa undantag fick vi ju hjälp, men nej, vi stod ganska ensamma om det här. Mm. Och problemet var det, när det pågick länge så började ju vissa chefer beordra oss, blunda, vända om när du ser de här, sluta jobba mot de här. Och det är ju så att korruptionen, alltså man ser ju då det här korrupta samhället där liksom tjänstemän och maffia, de samverkar med varandra för det är lönsamt. Mm. Ja, det är helt otroligt. Det här med att ha ett rättspatos då, mm, som man inte kan frångå överhuvudtaget i livet. Alltså du kan inte vara ohederlig och inte säga ifrån när någonting sker som är fel. Har det satt dig i mer trubbel än det har varit värt, tycker du? Bra fråga. Jag har ju lärt mig med tid att alla fighter är inte värt att utkämpas, utan hitta en balans i det hela. Tidigare så var jag ju väldigt liksom aktiv, nästan reaktiv på en gång när jag såg någonting som var brottsligt, som var ett övergrepp, som var skadligt. Idag så kan jag notera det, men jag kanske inte agerar direkt på det, så jag har blivit mera, kan säga, street smart. Mm. För det, ibland är det inte värt det riktigt. Dessutom är du får ingen stöd av din omgivning. Även om de tycker samma sak så håller de tyst och du blir ensam i det här. Men samtidigt så det är värt det. Gillar du det vi gör? Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningar på Sveriges problem och alltid stå upp för yttrandefriheten. Hjälp oss genom att sprida våra artiklar på frihetsnytt.se eller swisha en gåva till numret nedan. Tack för ditt stöd. Det måste vara värt det. Sanningen måste vara värd att stå upp för. För annars har vi inget liv, vi har inget samhälle, vi har ingen framtid om inte vi står upp för sanningen. Och kan faktiskt rena vårt samhälle och våra myndigheter och våra ledarskap med korruption. Mm. Så vi måste våga utveckla vårt mod, våran rättsuppfattning, rättspatos. För annars så kan vi heller inte lita på varandra. Det här smittar liksom som en sjukdom i hela samhället. Vem kan jag lita på? Ljuger du för mig eller kan jag lita på dig? Och det bryter sönder liksom det här med lojaliteten och bryter sönder familjer. Så det är absolut värt det. Och jag bara önskar att det fanns fler. Ja. Finns det någon quick fix för att utveckla mod? Mm. Bra fråga. Alltså det tror jag handlar bara om kultivering och det handlar om ett beslut. Hur vill jag leva? Vad tror jag på? Det handlar om tro och det handlar om ett beslut. Vad du står för och sen stå för det. För det finns också en skörd som väntar på dig när du väljer att kultivera dig i ditt mod, i din tro. För då du utvecklar en tydlig karaktär och den karaktären blir läsbart från din omgivning. Och när omgivningen kan läsa dig så får de förtroende för dig. Mm. Och då bygger du långsiktigt, alltså riktiga relationer som också bygger ett samhälle. Ett samhälle där vi kan lita på varandra i kommunikation. Så tydliga människor, de får ta sina fighter. För de tillåter sig inte liksom att böja sig för det korrupta. Och fördelen med det är att man kan läsa dem tydligt. Och jag säger så här, att ingen människa är normal. Alla människor är unika. Och det är för att vi ska komplettera varandra i det här. Vi ska inte konkurrera, vi ska komplettera varandra. Och ju mer sanna vi är, ju mer naturliga vi är, ju mer unika är vi också. Och därmed kan vi också komplettera varandra i samhället. Det mest kraftfulla som finns för mänskligheten, det är inte konkurrera utan det är samarbete. Mm. Mm. Det skapar lycka, det skapar
ja, frid helt enkelt. Ja, ja, det är fint. Du var faktiskt väldigt populär i media ett tag efter det här bråket inom polisen, va? Mm. Och de kallade dig liksom för polisen som blev indian. Det var mycket uppmärksamhet kring dig. Och du var i TV4 och blev intervjuad av Gio. Ja, precis. Och Annika Hagström. Och Annika Hagström, ja, ja, just det. Men sen blev du kastad ut i kylen. Vad var det som hände då? Vad hade du liksom överträtt för gräns då? Mm. Alltså innan jag blev populär så var jag den uthängde polisen. Liksom. Det var genom media mycket av det övergreppet, det karaktärsmordet jag fick genomlida. Och sen var det som att det bara vände helt plötsligt. När jag fick stipendiet, polisstipendiet 2005, så bara svupp, så blev det jätteintressant att prata om den här polisen, långvariga polisen som håller på med indianspåring. Och det är precis som att de hade glömt allt vad de har gjort mot mig. Och jag förundrade, så ibland så tog jag upp det. Det var som om de inte hörde. Det var som en så här, förbannelsen var bara borta. Och i 10 år så var jag populär mellan 2005 till 2015. Och alla möjliga typer av intervjuer och tv-program och radio och sånt där. Som den goda polisen. Vad märkligt. Innan var jag så här, den värsta polisen. Det var fruktansvärd polis. Det som bröt den här positiva 10-årsperioden, den här smekmånaden i 10 år med medievärlden, det var liksom att jag var väldigt tydlig i fallet med Lisa Holm. För jag var delaktig i den utredningen. Jag var inhyrd av en advokat att göra mitt arbete. Och jag kunde bevisa, jag kunde peka på att det är en fel person som är dömd för det här brottet. Och det gillades inte av den här media riktningen. Liksom. För det var liksom bestämt att det här ska man bara prata om vad det gäller Lisa-omfallet. Men också var jag under den här tiden 2015 väldigt tydlig med min ståndpunkt för vargarna i Sverige. Hur den här tjuvjakten var så en stor, etablerad, tyst maffiaverksamhet. Och det gillades inte heller av etablissemangen i media. Så varken Lisa Holm eller prata vargar. Så helt plötsligt så var jag inte välkommen. Då var du persona non grata igen då. Ja, ja, man kan väl säga att viss media är inte särskilt nyfiken på att hitta några sanningar eller några alternativa saker att ta upp. Ni är ju stort undantag. Ja, ja, vi får hoppas det. Ja, vi är ett gäng som försöker vara lite nyfikna i alla fall. Ja. Ja, tack Conny. Men det här med ditt företagande då, som du har din Tracker School, som du har drivit nu ganska många år. Ja. Jag tror att det är kanske många som inte ens känner till att den finns, eller hur? Vad har du stött på för svårigheter som företagare, om du nu har gjort det? Ja, precis. Alltså det jag fick se i den näringslivet, på marknaden, det är att marknaden är oftast väldigt styrd redan från början. Du kommer inte in på marknaden egentligen i olika, om det gäller utbildning eller om det är coaching eller sådana saker, utan marknaden är redan fast. Så, och det är av stora bolag som styr de här marknaderna. Och det är oftast några få ägare som äger många bolag. Och de tillhör det etablissemanget, där den här åsiktskorridoren, det är så här ska du tycka, så ska här får du inte tycka. Och jag som är frispråkig har inte så himla välkommen då i det här. Men däremot blir jag ju mer välkommen hos människor som är likande som vi. Som står för sanning, som vill kultivera vårt samhälle, som vill ha frihet, som tror på människans frihet. Så det har istället blivit min styrka. Och attraktion för mina klienter. Att jag står upp för sanningen. Mm. Ja, det blir som två läger där. Ja, på något sätt. Mm. Ja, men du har ju faktiskt utbildat ganska mycket inom försvaret. Ja. Militären. Ja. Inte lika mycket inom polisen, om du ens har gjort det alls. Lite grann inom polisen. Lite grann. Mm.
den här spårningskonsten då, för jag har förstått att det verkligen är en konst. Varför tror du att intresset inom polisen är mindre än inom försvaret? Är det för att de har stämplat dig som någon de inte ska ha att göra med? Oh ja, det tror jag absolut. Alltså poliser vill ha den här konsten. De vill, alltså jag inspirerade många av mina kollegor när jag jobbar i fält att spåra själv på olika brottsplatser. Men det ligger högre upp i ledarskapsperspektiverna. Och det är de som känner sig hotade av min kunskap. Det är också där jag har också avslöjat den här korruptionen som finns inom polisen. Mm. Så gräsrötterna, poliserna eller snutarna, de vill ju ha kunskapen. Men de får inte det. Man vill inte släppa in mig i det här. Men tror du att om du inte hade avslöjat korruptionen inom polisen, om du inte hade nämnt det med ett ord, ursäkta, hade du varit välkommen i så fall? Ja, absolut. Det tror jag absolut. Ja, även om du hade sett som en konkurrent med din spårnings... Mm. Ja. Alltså innan jag avslöjade korruptionen så var jag ju omtyckt inom polisen. Mm. Jag hade väldigt högt förtroende både från chefer, från åklagare, domstolar, för vårt arbete mot de här kriminella gängerna, ute förorterna, maffierna. Vi satte det på en karta liksom, och vårat namn blev kända, en liten grupp som stod upp mot det här. Alltså vårat arbete mot de här gängen i Västerort, det fick större plats i årsredovisningen för polismyndigheten i Stockholm än Hells Angels. Så, och vi var, vi 5-6 snutar. Mm. Så mycket arbete gjorde vi. Vi verkligen avslöjade dem och stoppade de här gängerna. Mm. Mm. Ja, du nämnde ju alldeles nyss det här fallet Lisa Holm. Mm. Då anlitades du av försvarsadvokaten till den man, den litauiske man som sedan blev dömd för mordet, eller hur? Yeah. Vad känner du att det var liksom som gjorde att du kände att nej, det här är någonting som är så fel med det här och att du ville snoka lite i fallet? Ja, om du vill berätta lite grann om det. Jag hade ingen val, för att jag hade kultiverat min rättspatus, min sanningssinne i hela mitt liv. Och när det här kommer ut i media att det var en 17-årig flicka som hade försvunnit ifrån ett café i Blomberg, så visste jag direkt, det där stämmer inte. Jag bara visste det. Och i min bok så pratar jag om snutkänslan. Mm. Det är den här intuitiva. Och den stämmer nästan alltid. Och jag litar på det. Så när jag såg det här rapporteras dag för dag i medierna. Det här var ju 2015 var det, i juni, början av juni där. Så såg jag att det här stämmer inte. Och det började dyka upp bevis på brottsplatser och runt omkring i efterhand. På platser som man redan hade sökt av. Alltså fattar ni inte? Alltså hur trögt kan det vara? Och det var 2015, då hade jag ju sagt upp mig från polisen. Jag sa upp mig redan 2011 då. Så jag var ju inte i tjänst, men jag kände som att det här, jag behöver hjälpa till med det här. Så jag pratade med kollegor, de var inte så intresserade. Och jag till och med hyrde bil och åkte ner dit själv, för jag ville också bekräfta för mig själv. Mina intryck stämde. Och jag beskriver det i boken också, hur det gick till när jag fick... Jag blev insläppt på en gång i det här samhället. Jag skapade vänskaper där som ledde mig vidare i den här undersökningen. Och när min undersökning var klar och jag berättade för polisen om det, då var man inte intresserad. För man hade redan bestämt sig. Det var den här Litauen som hade gjort det här mordet. Så, och jag ville ha ett avslut på det här, min utredning. Så, och där hade jag en mängd med kunskap. Så då ringde jag till försvarsadvokaten och berättade om så, det här har jag kommit fram till. Du kan ta det här om du vill. Och då blev hon intresserad, Inger då. Och frågade om hon kunde hyra in mig som spårare. Och på så vis vi samarbetade i det här fallet då. Och för mig är det uppenbart att han är oskyldig. Mm. Helt uppenbart. Och han var dömd ju sen till livstid, va? Ja, både i tingsrätten och hovrätten. Just. Och nekad högsta domstolen. Mm. Och sen blev han mördad också i fängelset. Just det, ja, det var ytterligare en tragisk faktor där. Ja.
precis. Ja, och ett annat spektakulärt fall var ju den här kustjägaren som var ute och joggade, sades det, och som försvann och folk letade efter honom länge. Ja. Han sprang ute i Tyresö, tror jag. Ja, Tyresta. Tyresta. Ja, nationalpark där. Ja, och då var det anhöriga som bad dig om hjälp. Ja. Ja, precis. Vad vill du berätta om det? De var förtvivlade över polisutredningens brister. Och de fick inte veta någonting. Det tog ett år och sen åkte pappan upp dit och krävde för att veta vad utreden var hänt med min son. Och då sa då polisen att han har tagit sitt liv. Och det här var ju bara helt upp och nervända världen för pappan. Han vet att det här stämmer inte. Det här kan inte stämma. Och, så jag har tagit del av utredningen och läst igenom det. Och beviset finns som sagt var. Det finns i utredningarna. Att kroppen saknar ju huvud. Och man kan inte ta livet av sig om man inte har ett huvud. Nej, det låter rätt logiskt. Ja. Så det är ju ganska enkelt. Så. Mm. Men det är ett farligt ärende. Och jag vände inom försvaret. De sa till mig, var försiktig, backa undan. Så jag gjorde det. Mm. Ja, men det är klokt. Mm. Ja. Det här ligger på mycket högre nivå. Liseholm är på hög nivå. Det är alltså på riksnivå. Alltså. Det är på den nivån. Även det här fallet. Mm. Adda är på också så här hög nivå. Militären är inblandad i båda fallen för övrigt. Ja, det är det. Mm. Precis. Ja. Mm. Conny, du är ju, Som jag också, en stor vargvän. Ja. Mm. Mm. Och jag blev väldigt glad av att läsa det där kapitlet som du skrev väldigt fint i boken. Och mycket som jag inte visste om som var väldigt spännande att läsa. Vill du berätta varför du ser, eller hur du ser på vargen och vargens rätt att vara en del av vår svenska natur? Mm. Vargen har ju varit i svenska naturen så länge landet Sverige har funnits. I tusentals år har vargen funnits här och vargen är ju en del av vårt ekosystem. Och vargen är en toppredator. Och vad man menar med det är att toppredatorn styr hela ekosystemet. Den balanserar hela naturen. Och vilket gör att den sköter vår natur. Det är därför den är så himla viktig. Och vargen är ju inget annat än våran hund. Hund och varg är precis samma djur. Det är ingen skillnad. Problemet är egentligen med våra hundar är att vi har inavlat den. Gjort massa olika varianter på det. Men det är alla vargar. Det är samma djur. Och hunden är vår bästa vän. Vargen är alltså vår bästa vän. Den har alltid funnits nära oss. Och jag alltid älskar vargar och alltid älskar hundar. Så jag har förstått hur de lever. Och vargen är det mest sociala däggdjur som finns på jorden. Det mest utvecklade med familjeband och med hur de bygger sina flockar och sina områden. Det är ett otroligt socialt och kärleksfullt djur i flocken. Fascinerande. Och utifrån indianer så iakttog ju vargen och lärdes av vargen. Vargen var ju en lärare. Hur vi kommunicerar, hur vi utvecklar vårt ledarskap, vårt mod, hur vi spårar. Apache-indianerna lärde sig av vargen hur man spårar. Mm. Så indianerna härmade vargen. Mm. Hur den luktade, lyssnade, berörde, utvecklade sin blick i det här. Uthållighet, sin mod. Vargen är modig, den är uthållig. Så det finns så mycket fina egenskaper med vargen. Så för mig har den alltid varit väldigt nära mig. Sen jag var liten, jag föddes liksom i det här. Så därför så har det varit väldigt liksom sorgligt för mig att se hur det finns ett hat i Sverige av en liten grupp människor som vill utrota vargen, vill få bort vargen i det här. Och det bygger mycket på för att det finns en girighet. För vargen då upplevs som en konkurrens till jakten i Sverige. Och jakten, den som inte vet hur stor jakten är i Sverige kan liksom undersöka detta, för att i Sverige har vi ungefär 300 000 jägare. Det innebär att Sverige är en av världens vapentätaste länder för att det finns så mycket jägare.
Det finns många jättebra jägare, men det finns en liten grupp kriminella jägare som rensar skogen på rovdjur för att de ska maximera sitt eget. De gör liksom skogen till sin trädgård, till sitt liksom frysbox på något vis. Ja. Och där tillåter man inga vargar, inga björnar, inga lodjur, järv och örnar. Ser man dem som pang, skjuter man. Och det finns någonting som de här har som ett system de kallar för SGT. Det heter skjut, gräv, tig. Mm. Så ser man någonting så pang, så skjuter man den, så tiger man och sen gräver man. Eller man gräver, man tiger. Ja, just det. Ja, det där är ju jätteallvarligt, för jag menar, det är ju verkligen emot lagen att göra så. Och det är 4 års fängelse på att skjuta en varg. Upp till 4 års fängelse. Mm. Och vargstammen i Sverige, den är redan utrotningshotad. Vi har några 100 få vargar i Sverige. Medan Tyskland, Polen, de har flera tusen. Ja. Ändå får man, jag läste att man får, licensjakten är på 75 vargar i år. Ofattbart. Ofattbart. Det är ju en väldigt stor andel av det bestånd vi har. Ja, det är en väldigt stor del. Och den är redan, vargen är redan inavlad. För att det har varit så. Vargen utrotades 1966. Ja, det år jag föddes faktiskt. Då sköt man, tror jag, den sista vargen. Och sen dess fridlyste man vargen. Först när den sista blev skjuten. Så det finns ju liksom en tydlig riktning här. Och då har man fridlysten här då. Men sen har den kommit in ifrån Finland. Ryssland har liksom vandrat in då och börjat bygga upp igen. Och tittar man på de som forskar i genetik, så är det så att ska man uppnå en hälsosam vargflock, så bör det vara ungefär 5000 vargar. Då har man en hälsosam långsiktig genetik bland vargarna. Ja, man tänker att Sverige är ett väldigt stort land med väldigt massiva skogsområden och vilda områden. Så det är konstigt att tänka att det inte skulle få plats med 5000. Men när du jobbade, för du var ju i Dalarna och jobbade lite med det här med jaktbrottsligheten. Och då skrev du i boken faktiskt att du kände lukten av maffia till och med. Då när du fick lite inblick i hur det ligger till. Mm. Alltså lite filmen Jägarna där kanske. Bra att du tog upp det. Ja. Vill du, kan du utveckla det lite grann, eller är det för känsligt? Nej, absolut. Det är jättebra. Filmen Jägarna, får jag säga, det är en blek kopia av verkligheten. Det är mycket värre än vad det är. Mycket värre än Jägarna. Jag har så mycket historier, människor som har ringt under den tiden du var engagerad i den här stiftelsen jag som har skapat en ranger stiftelse, en park ranger stiftelse. Och men det är ju så att vad var frågan förresten? Ja, om du vill berätta lite just om det här med du påstår att det är som en maffia, ja, liksom. Vilka är det som är inblandade, och vilka är det som, vad kommer de här krafterna ifrån som är så potenta? Ja, och det här med du frågade om den här lukten om maffia. Det luktar maffia. Ja. Det är ju för att jag har sån erfarenhet med maffian i förorterna där när jag jobbar som polis då. Och jag kände igen på lukten. Jag säger lukt för det är också intuitivt. Att du känner igen mönstren, attityderna, blickarna liksom. Och framförallt det som inte görs, det som undanhålls. Och jag såg tydligt den här rapporteringen och läste också rapporter om tjuvjakten i Sverige. Typiskt maffia. Och när jag fick uppdraget genom dåvarande Rikspolisstyrelsen att åka upp till Dalarna och hjälpa dem i åtgärderna att förebygga tjuvjakten mot vargar och andra djur också. Det var liksom hur djupt korrumperat det här var. Det var få poliser som vågade ens jobba mot brotten. Det fanns två stycken. Egentligen fanns det bara en i Dalarna. Men han hade hjälp av den andra. De blev angripna. De blev isolerade. De blev förlöjliga av poliskollegorna. En av poliserna, han fick sin bil förstörd i polisgaraget. Så du får inte prata om vargen i Dalarna. I polisgaraget, ja. Där det bara var poliser som bara hade tillgång till det. Bara tillgång till det.
Så det är kollegan som förstörde hans bil då. Ja. För det är många jägare inom polisen i Dalarna i det här. Och ja, det är farliga grejer att prata om. Ja, det är farliga grejer att prata om. Ja. För det är maffia. Jag vet inte om du har sett den här dokumentären på SVT som heter Vargkriget. Det var en journalist som följde med ett antal tjuvjägare då, från Värmland och Dalarna. Det slutar med slutvignetten på den här dokumentären. Då står det en snubbe i rånarluva och ett gevär. Då talar rakt in till kameran. Till svenska folket och säger så här: ni som försöker stoppa oss kommer sluta för er samma sak som på en vargen, säger han. Han hotar hela folk. Och hur kan vi tolerera det? Ja, det är helt otroligt. Ja, precis, det var lite min nästa fråga. Hur kan vi tolerera det? Vi har ju ändå naturskydd. Och regeringen hade väl gett i uppdrag till att göra en utredning om hur man kan stoppa det här med tjuvjakt också. Jajamän. Och då hade ju du förslag på sådana här park rangers, jajamän, vad kan man säga på svenska, parkvakter eller skogsvakter kanske, precis, viltvakter, som du också utbildade. Ja, precis. Men det blev inte så mycket av det, det var ett lite plattfall där, eller? Ja. Ja. Syftet med den här rovdjursutredningen, det var ju faktiskt att ta fram åtgärder för att hindra tjuvjakten. Och den enda som kom in med förslag, det var jag. Och när de presenterade då inför kameror och journalister, då fanns det inga förslag hur man ska stoppa tjuvjakten. Inga alls. Nej, men så, jag menar, en utredning som säkert hade pågått ett år eller något, ett och ett halvt eller två eller vad det kan ha varit. Det brukar ta tid. Exakt, precis. Den hade de gjort utan att komma med ett enda förslag. Ja. Så det var alltså meningen att det inte skulle komma fram några. Så är det, exakt. Och jag vill ju att vi ska utveckla en skogspolis i Sverige. Som man har i många länder. I många länder i Europa har man skogspoliser. Eller rangers då som det heter. Och självklart, för det är stora rikedomar som vi har med naturen. Naturresurser och sådana saker. Men i Sverige får man inte ha det. Fastän vi har så enorma, som du säger, öde områden. Bara av natur. Men, problemet är ju att den polisen vi har, den har vi mest i städerna. De kommer inte ut och den är också en bristvara med poliser idag. Det är så märkligt det där, tänker jag, just med att vissa saker ska skyddas. Jag tänkte på det där när vi talade tidigare här om att vissa personer eller vissa är så enormt skyddade, som det här med arbetsrätt till exempel, om du gör någonting. När det gäller under vissa omständigheter, det vill jag säga. Medan du då drabbas jättehårt och även det här med djuren då, så ska vissa saker skyddas och vissa grodor ska skyddas eller vad det nu är. Men rovdjuren, det är bara, de ska vi ta död på. Så är det. Där finns det ingen skydd alls. Det är lite märkligt det där, tycker jag. Jag skriver också i boken om vilken täthet av jägare det finns i riksdagshuset. Just det. Väldigt hög procent jägare finns det i riksdagshuset. De har till och med egen jaktskyttebana i källaren. Fantastiskt. Ja, kul för dem. Ja, exakt. Ja. Ja, det är lite märkligt. Ja. Kanske. Ja, jag har ju pratat med många, många bra jägare. Jag säger att ni måste rensa ut de här kriminella jägarna. Ja. För annars så påverkar det er också. Det kommer bli så att ingen kommer få jaga i Sverige sen. Så ni måste ställa upp och ni måste liksom sätta ner foten. Vi behöver lite mer hedliga, rakryggade jägare i Sverige. Jag känner många som är jättefina. Ja, de flesta kanske är så, eller antar det. Och många har slutat också, för de vill inte ha med de här, så de kallar dem för skitjägarna. Vi vill inte ha med de här skitjägarna att göra, så många slutar till och med. Det lättaste sättet för att du ska få ett vapen, det är inte att gå i en skytteklubb, utan det är att få jägarexamen. Och du kan ta en jägarexamen på en helg. Du kan läsa in jägarexamen på en helg och sen har du rätten att plocka ut upp till 6 vapen. Så mycket. Ja, det är så otroligt intressant. Och allt det här kan ni läsa om i Connys fantastiska bok. Och det finns mycket mer spännande att läsa där i också. Där du utvecklar de här sakerna vi har talat om. Men till sist, Conny. Man kan inte ha ett samtal med dig utan att prata om det här som jag tror är kanske bland det viktigaste som har hänt dig i ditt liv. I ditt redan händelserika liv. Och det var det här när du blev troende kristen.
Vill du berätta lite grann om vad det har betytt för dig? Mm. Ja, för mig är det livet. Det är sanningen. Det är friheten. Och det är också mening med livet. Att finna Gud. Att vara i kontakt med honom. Och för mig att välja vara kristen. Det är inte en religion. Utan det är en relation. En relation med Jesus Kristus. Våran frälsare. Våran räddare. Våran befriare. Och jag har inte varit kristen förrän nu. Det var alltså för 4 år sedan. Då jag bekände mig till att följa Jesus. Jag har varit andlig hela mitt liv. Men när jag nu valde att bli kristen så började jag läsa Bibeln. Så läser jag det som har funnits i mig. Redan från början. Och det står om det här med slaveriet. Det står om min lögnen. Som är djävulen, är lögnens fader bland annat. Och det står också varför Jesus kom till oss på jorden för 2000 år sedan. Det var för att befria oss från Satan. Befria oss från slaveriet. Befria oss från lögnen. Och då är det så här, wow. Jesus har funnits i mig hela tiden. Utan att jag har förstått att det var Jesus och att det var kristendom. Så för mig har det gett en otrolig frid. Och en otrolig meningsfylldhet i det här. Och jag kan verkligen rekommendera alla att ta till er Jesus i er hjärtan så kommer ni finna frid, meningsfylldhet och glädje. Mm. Det känns som att det är många människor som tar det steget idag. Ja. Har jag fått intryck av i alla fall. Mm. Håller du med om det? Jag håller med om det. Ja. Det kanske är en stökig tid just nu. Många är oroliga för framtiden, vad som ska hända och rädda. Och då behöver man kanske en fast grund att stå på. Så att det kan ju vara en av förklaringarna kanske. Sen också många människor som upplever alltså mycket materiellt välstånd. Och sen blir det tomt ändå. Mm. Att det blir tomt. Att det saknas någonting i hjärtat. Där Gud finns. Liksom. Vi har inte öppnat upp den här relationen. Och i den här förtvivlan, i mörkret, i separationen från Gud. Så börjar vi hända någonting i oss. Vi börjar liksom söka vad är meningen. Vad är meningen? Och när människor finner liksom mötet med Jesus, då finner vi också det som verkligen är värt att leva för livet. Och jag tror inte på döden, jag tror på evigt liv. Och det är en enorm liksom källa att vara i det här. Och jag ser en revival, en upplyftning liksom över hela jorden, där människor kommer från, som jag, från ett andligt håll, från New Age-hållet in till Kristus, till Jesus. Mm. Jag ser att kyrkorna börjar fyllas upp. Mm. Så det är en fantastisk tid att få leva nu. Ja, ja det är härligt. Mm. Du är en fantastisk apostel, ja, tack. Kan man säga. Ja, tack. Eller lärjunge. Ja, tack. Conny, vad är frihet för dig? Det har ju varit inne på så många gånger nu och kanske är en dum fråga nu när du precis har berättat om din tro. Men vill du berätta lite grann? Det är en jättebra fråga. För den behöver egentligen masseras och kultiveras det ordet. För att den har nästan tappat ett värde, friheten. För vi har tappat liksom relationer till frihet. Men för mig är frihet motsatsen till ofrihet. Ofrid är krig. Ofred är krig. Det vill säga ett angrepp, en trakassering, ett krig. Så friden, friheten, det är att du kan leva naturligt. Du kan leva i din sanning. Så om du inte har din frihet så har du ingenting. Du kan inte röra dig, du får inte tänka, du får inte handla, du får inte utveckla dig som du är, som Guds barn. Vi alla kommer från Gud, avbild av Gud. Så utan frihet så är du ingenting. Du kan inte växa. Om du tar ett utrymme som ger dig frihet så kommer du inte kunna röra dig. Och om, som vi ser nu, så hårt det här socialiseringen. Att så får du inte säga, så får du inte tänka. Så tar man bort friheten att uttrycka sig. Och då, vi dör. Så för mig är frihet i livet, i kärleken. Medan motsatsen är död. Det är ju djävulen. Motsatsen då. Så vi behöver återta förståelsen för vad friheten verkligen betyder för oss. Och Gustav III
kära Gustav den tredje. Han gjorde revolution som 25-åring och riskerade sitt liv för att med den revolution återta människors frihet. Han sa det i ett tal att friheten, den största av alla rättigheter, är hotat av ett litet etablissemang som korrumperar vårt land. Samma situation som vi ser idag. Ja, verkligen. Han visste det redan då på 1700-talet. Slutet där, ja. Ja. Jag tänker så här, det är många människor som tror att de är fria men som kanske inte är det. De är så vana vid att gå i det här ekorrhjulet och lyda det som staten och myndigheterna talar om för dem. Att det här ska ni göra, det här ska ni tycka. De gör det på ett litet fint sätt så man ska tro att det är frivilligt på något vis. Men det inte är det. Så då har vi på något sätt blivit snuvade den här friheten, tror jag. Ja, och vi vet att vissa saker får vi inte säga. Vi blir av med jobbet, vi blir av med vänner. De tar avstånd från det. Vissa saker får du inte prata om. Och där, redan där så har du ingen frihet. Alltså vår yttrandefrihet som är grundlags liksom, satt. Att du får yttra dig fritt, du får tänka fritt, du får vara fri. Du, liksom, grundlagen är ju inskriven som Guds lag. Vi har fått vår fria vilja att välja. Vilja och välja är samma ord. Och när vi redan där är liksom klippta bort ifrån vår grundlagsrätt så är vi slavar. Det är så. Vi börjar, som du säger, vi börjar bli rädda. Vi blir styrda av genom det, vår rädsla. Jag tänker att många reflekterar inte ens över det. Nej. Då kommer det inte ens dit att de tänker att jag känner mig faktiskt ofri. Det här är ofrihet. Jajamän. Ja. Och de känner intuitivt också var gränsen går. Så, man känner i kafferummet liksom så. Ja, just det. Backa tillbaka. Då är vi inte fria. Mm. Och det intressanta det är också att när vi inte sätter värde på vår frihet så är det någon annan som sätter värde på att ta din frihet. För du har en frihet som en guldgruva som någon annan kan tjäna på genom att ta din frihet. Sätta dig i ett fängelse och göra det som den som styr över dig vill att du ska göra. Den tar livskraften för dig. Sätter dig i ditt arbete eller sätter dig i en position där de utnyttjar din frihet eller din ofrihet. Så det är en guldgruva. Så genom att styra människors frihet så kan de också tjäna sig själva. Fantastiska slutord, Conny. Jag är så tacksam för att ha fått det här samtalet med dig. Tack. Och jag hoppas att ni verkligen köper den här boken för den är så intressant. Och det finns ett ytterligare kapitel längst bak i boken. Vi kanske inte ska avslöja vad det är, men det är också otroligt spännande för de som är intresserade. Då fortsätter vi att kämpa för yttrandefrihet och frihet. Och vi tänker inte vara tysta med vad vi tycker och tänker, Conny, eller hur? Så är det. Så är det. Så är det. Ja. Det är värt att riskera livet för. Ja. Mm. Stort tack, Conny, för att du kom hit idag och talade med oss här. Tack, Marie. Tack. Och stort tack till er tittare. Glöm inte att prenumerera på Frihetsnytt. Och ni får gärna återkomma med förslag på intervjuer och intressanta personer som vi kan tala med. Kanske även debatter. Två personer som har helt skilda åsikter i en spännande fråga som ni tror skulle vilja debattera här. För vi är ju för riktig yttrandefrihet och vi respekterar alla åsikter som är rumsrena så att säga. Alltså inte förespråkar våld eller någonting sådant naturligtvis. Tack så mycket och på återseende. Svenska Bok- och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och ocensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu!